med oss nu? Är den auto eller är den fast? Jag tror den är fast där. Men kolla nu. Va? Det är din kanal så det är du som säger hej. Ja, det är det. Vad ska vi säga nu då? Ida hälsa hej. Välkommen till min kanal. Jag hälsar på Viola Killer Colors. Vi ska köra, vad heter de? Typ Random Color Challenge 1, tror jag. Vi har plockat ihop en palett med massa random ögonskuggor. Ja. Den ska vi gå igenom och typ så här random välja. Vad sa vi? 4 färger? Ja, 4 färger. Randomisa. Och vi har satt upp regel. Vi får lov att ha en utsuddningsfärg. För att undvika eventuella katastrofer. Vi förtjänar det. Och sen så fick vi ha en svart kreolpenna till För att det rädda vi ville. saker också. Så vi ska köra ögonskuggorna först och göra någonting galet. Och så sen ska vi dra rouge, läppar och highlighters efter det. Och vi har bara plockat med typ konstiga färger. Ja, jag tror det ligger någon safe. Så det finns typ ett par 3 safe i varje kategori. Och Ja, vi lär ju inte välja dem. Inte i rougen. Kendra, bara. Kendra. Endast. Vi kollar inte för noga på det här nu. Men för här är en palett som vi har plockat ihop med massa Random färger. random skuggor. Och ur den här paletten ska vi nu bara peka och välja. Och så tar vi typ varannan tills vi har 4 stycken. Vill du välja den första då, Ida? Den tar vi. Jaha, mörkgrön. Du fick kräckgröna. Ja, den är från Imite. Den är jag har inget namn på den, men den är från Imite i alla fall. Jättefin. Nu pillar jag fram någonting. Där hittar jag någonting. Det var en liten lila Calypso från Nabla. Får du välja nästa, Ida? Där tar vi. Oj, nej, jag naglade en Du skugga. gör ingenting. Säkert min. Ja, det var den. Nej, det var din Cleo. Yes, och lite guld. Jag anar ett lite Träskgrönt tema. guld. Ja, träskgrönt Nu guld. snurrar jag lite på den här också. Grull. Grull. Så vad har vi på här? Jaha, blå. Jag fick Eternity från Nabla. Okej. Ska vi inte nagla på skuggor? Jag råkade tjuvkika. Det är Oj. en bra grej. Det här, du har så bra tema nu, Ida. Ja, jag har sjukt bra färger nu. Och nu kör vi min tredje här. Det Det blev blir också... Grenadine. Ja, den är Det här ser ut som att vi vet vad vi har gjort här. För vi har sjukt bra teman här. Ja. Snälla säg att du får något jättefult nu, Ida. Jag snurrar den, Jag har gjort det redan. Och snurrar den igen. Och så vänder jag bort huvudet. Så, nu ska vi se här. Det här är Idas 4:e och sista skugga nu. Grön! Gud! Det är vilken bästa paletten! Helvete vilken palett! Det här kan jag nog faktiskt göra någonting bra. Något väldigt bra med. Ja, som jag kommer gilla. Det här kommer Men innebära jag snurrar den lite Okej. till det. Och så vänder bort huvudet så att alla fattar att vi inte fuskar. Ja. Så, Det här in med kommer ju handen. innebära att jag kommer få en helt förskräcklig skugga nu. Nej, jag fick en svart! All right. Jag vill också ha en svart. Ska vi visa våra paletter nu? Ja. Ska vi se. Jag hamnade alltså i någon typ av lila-blå historia. Och Ida fick världens mest fantastiska gröna färgskala. Ja. Vi ska ju på en bio ikväll så att det är en bra Och ut grej. bland folk till att börja Precis, så med. att det är en bra grej om vi slipper sminka om oss mer än nödvändigt. Så att det här, I can work with this. Då börjar vi. Då börjar vi. Så ser vi vad vi gör. Jag vill ha en vanlig lite primer. primer kanske vi ska ha. Gud, nu försöker jag tänka så vad ska man göra för att inte play it safe typ? Hur gör man det här så galet som det går med en vettig färgskala? Det är ju lite jobbigt att det blev så himla vettigt. Så den neutrala skuggan kan vi nämna vad det är för någonting. Det är Narciso från Nabla. Som är sådär lite neutral beigig typ. Så nu börjar jag med min första skugga. Det är den ljus lila-aktiga. Den heter Calypso. Och har lite snygg så här rosa-lila shine. Den tänker jag att jag smackar typ överallt. Gud, nu säger vi att det här är helt safe. Men tänk vad som händer om man får en fucked up läpp till det här sen. Ja, det var det jag tänkte lite på. Det är ju det så här, eller typ så här orange rouge till min lila look. Det här var lite konstigt. Det hade varit jättekul. Jag tror jag börjar med den här Ritzy som var lite... Den är jättesnygg. Den är från Makeup Geek. Nu jag tänkte att eftersom vi har livestreamat så mycket så tänkte jag fråga: jaha, vad gör ni nu då? Vad håller ni på med? Vad äter ni till middag? Det kanske låter gott. Jag får börja så här ångestprata lite. Ni kan svara nu när ni tittar. Berätta vad ni har ätit. Men det kanske låter gott. Det kanske låter gott.
Över den lila rosa jag började precis lite grann så ska jag ha Grenadine från Nabla också. Det är så här lite roströd fast den har någon typ av lite så här plommon någonting i. Så den tänker jag att jag smakar över typ halva ögonlocket eller någonting. Då går jag på den matta gröna här. Ja. Den där från Emite. Den från Emite. Nu är det där. Du är så jävla snabb i början. Och sen så sitter du och är skitlångsam. Ja. Det var ju likadant sist. Och jag är skitlångsam i början. Men jag placerar ofta saker från början. Och så sen liksom gillar jag. Och jag vill sudda allting rätt från början. För annars så blir jag alltid så här lite arg för att jag oftast lyckas få någonting som jag har svårt att sudda. Jag sparar bara de allra mörkaste, hemskaste färgerna till sist. Ja. Så att man har gjort ett grundjobb som är halvmörkt redan. Så när man lägger på någonting som känns scary, då har man redan typ något lite fluffigt under. Så den blå som jag har var Eternity från Nabla också. Och den ska jag nog faktiskt dutta, som du säger, under ögat. Ja. Men jag tror jag ska sätta den typ i mitten lite. Jag tycker det är jätteläskigt att använda skuggor jag inte använt tidigare. Ja, man vet som den här Emite-skuggan liksom. Den är rätt läskig för mig för jag vet inte hur deras formel är. Nej, inte det bästa jag vet kanske vi ska säga. Nej, jag märker det att den är lite svårsuddad. Ta lite fluffigare borste. Bästa borsten i världen typ. Ja, jag också den nu. 203 från Real Techniques. Väldigt bra ersättning från Max 217 som alla är helt galna. Hur går det för dig? Jag kör en lite 60-talsplacering. Jag började först med någon sån här typ klassisk, nu har jag starka färger kombo. Eller nu har jag mycket färger kombo liksom, placering på det. Men jag bara, nej det vill jag inte. Det där funkar ju jättebra. Det är lite dåligt krut i Eternity alltså. Ja det är det. Jag tyckte inte så mycket om den tyvärr. Jag fejkar lite typ semi-liner med den. Gud vilken unicorn jag blev. Uniolo. Men hallå, jag fick ett psykbryt någon kväll här och bara googlade YOLO för att se vad som fanns. Och så ser jag att det finns en restaurang utanför Stockholm som heter YOLO. Restaurang YOLO. Och den hade någon sån här tagline, typ så här: för du lever bara en gång. Så här, eller någonting. Och jag bara, gud, bucket list. Någonting som gör en lite arg. Nu ska jag ha lite svart. Och det här är det bästa svarta skapta någonsin. Som ett svart hål. Så svart. Black Market Suva Beauty. Svinbra svart skugga. Den ska jag ha under the eyes. Jag börjar ändå få till någonting som jag börjar gilla här känner jag. Looking good. Jag börjar snart vara klar med sugen nu. Inte jag. För jag är ju men då kan jag måla lite mascara under tiden. Nu tar jag upp den blendingfärgen igen. Och den har jag ju tjoffat lite här med den gröna för den behöver lite hjälp alltså. Ja. Nu tar jag den här lime, eller lime det är den ju faktiskt inte, men den här neongröna typ ish, vad det nu är, Eclipse från Makeup Store. Så nu får fan ge mig, tror jag. Okej, lite mer. Gud, jag måste nog fuska och ta en beige penna i vattenlinjen. Okej då. Ögonconcealer typ. Ja, faktiskt det är det. Nu ska jag köra lite Insane Volume Lash Styler. Gud vad fin den gröna var. Ja, den är jättebra. Very nice. Gud, det här borde man göra oftare. Även om man inte gör en challenge av det så borde man bara blindvälja randomize grejer. Ja. För det blir ju lätt att även om man tänker så här, nu ska jag vara kreativ. Då är man kreativ inom sina egna ramar. Exakt. Och nu tvingas man vara kreativ utanför sina ramar. Inte för att jag ser så jävla annorlunda ut jämfört med vad jag... Nej, det där skulle du kunna göra vanligtvis. Ja. Faktiskt. Nej, nu började det med någonting jag inte skulle göra. För jag skulle göra Lower Lash Mascara. För jag har en rolig ny mascara från Pixie. Så här har jag en pyttemascara som heter Lower Lash Mascara. Med så här liten borste. Och den är jättefin om man vill fånga pyttefransar under ögonen. Nu ska jag ta den här, vad heter den nu igen? Ritzy, jag visar inte, jag visar hela min hand bara. Ritzy. Den är så snygg tycker jag, för den är ganska transparent. Ja, precis. Men den lägger sig över allt och ger en helt sjuk finish. Så här olivskimmer typ. Ja, den är väldigt olivig. Det är ju någonting som jag tycker är så roligt. Jag vet inte, hur ni som tittar, hur är ni med att ha mörka skuggor under ögonen? För jag tycker det är asschysst att ha det alldeles för långt ner. Jag gillar den här typ, jag vet att jag ser trött ut men jag gör det med flitlooken.
Och att det ser ut som man får så jävla stora ögon. Men jag har jag har också märkt att folk är väldigt mycket- rädda för Ja. att dra mycket under ögonen. Men det är för att man gör det innan man har fått på mascaran. Ja. För det är så här, med mascaran så blir allting logiskt. Jag ska bara djupa till detta lite sen när jag är färdig med ögonen. Tada! Sego Ida är klar med ögonen. Nu ska vi börja dra. Vi drar ansiktet och läpparna samtidigt. Så rouge, highlighter och läpp. Läpp här. Och det här är så jävla scary. Ja, du är ju väldigt rädd för rouget. Det är Ja. inte jag lika rädd i. Jag är så rädd att få typ orange. Men det är bara för att du är så jävla hårdhänt med rouge tror jag. Ska vi börja dra en highlighter? För det här är lite lättare. Nu har vi blandat lite olika grejer. En härlig superljus. Får du? Som går Dra lite, lite guldgrönt. Man ska bara typ doppa ner handen och bara Ta ta det första man får ta. Pink silver! Jag vet! Så ska jag ha en rosa highlighter. Nu är det roset här. Och jag fick hög puls nu. Ombre blush. Yes! Oj jösses vilket mardrömsrouge. Och du, ja, kolla vad jag fick. Men Jag fick ett Marc Jacobs rouge i Outspoken. det här är mardröms. Okej, och sen Det är en spännande. läppig. Nu, läppen. Här kommer det jävligt sjukt. Det här är från vårt vin i förrgår. Så Vi tänkte vi drar. livestreamade lite. Du, jag vet vad det är. Lila. Fan, det blev liksom. Jag hade så jävla bra flow. Oj. Fick du också Nars? Nu känns det som att Vi blev dubbel Nars nu. Det jobbiga är att det här vet jag inte hur det här kommer bli. Jo, kanske okej. Du fick ju en så här jättesoft färgkombo Ja. tror jag. Det här är Afghan Red. En helt fantastisk så här, vinfärg. Men jag är fan jävligt orolig för typ det här. Men de har ju lite... Lite lika, men Ja. jag är lite rädd ändå. Ja. Men okej, allting blev rosa för mig. Ja. Du skämtade om det tidigare idag. Tänk om någon fick bara rosa, sa du. Ja. Det var jag. Det roliga var att när jag tänkte på det var det värsta rouget som jag kan dra fram mot dig. Jag bara, det kommer vara det Så där. här är det. Jag är ju så himla lätt att få rodnader på kinderna. Ja. Så att det här är typ mina värsta färger. Den är typ det snällaste i hela världen. Man kan gnugga och så blir det bara typ lite fluff. Och den där är vild. Fy fan på dig. Åh nej, jag gillar inte det här. Jag bara ser direkt att jag har tagit så här lite... Nej, jag gillar inte det. Gud, nu är jag så här verkligen Ida Safety baby. Jag vågar typ inte. Nu är det highlighter. Jag ska köra min Viva La Diva Pink Silver. Jag bara blandar de två färgerna. Jag älskar ändå namnet på den här för det låter som någonting typ som att man åkallar onda andar. Absinovor. Det är ju någon tjej som heter så. Ja, men då åkallar hon onda andar. Det gör hon säkert. Gud vad bra att jag highlightade så att jag fick en snygg liten 3D-prick on my face. Oh well. Den här kunde jag dock live with because nice color. Den är jättefin. Fan, jag är lite besviken över läppfärgen. Jag hade velat byta ut den. Jag vill ha något knasigare. Ja. Men så går det! Går. Du, det där var ju jättesnyggt. Det är en jättefin färg, men jag... Ja, men den dödade ögonen. Åh fy fan vad fult det här var. Det var faktiskt inte jättesnyggt. Ja, det var fult faktiskt. Alltså läppfärgen är ju jättefin men det här är jättefult. Det var fan inte helt dumt. Nej, det var inte schysst. Inte vad jag hade valt kan jag säga, men... Det ser lite barock ut nu med läppfärgen. Mm. Och så också med den här tröjan. Ja, det gjorde det riktigt jobbigt faktiskt. Och vi sa det bara, ska vi fega och typ ha på oss kläder som vi inte vet? Liksom, alltså vet inte skär sig med något. Eller ska vi bara typ ha på oss något knäppt? Knäppt. Så vi körde något knäppt med risk för att det skulle se för jävligt ut till, eller till sminket. Ich bin der klar. Jo, nu var jag klar också. Jag gör en Det var lite en så här, schysst läpp. jag gör den lite så gött suddig. Oj, vilket fint veck jag fick i min lugg. Hur känns det? I'm hating this. Jag förstår det. Ska vi zooma in lite grann så man får kika lite snyggt på... Det är läppen som pajar allt. Det är sån här typ äcklig 80-tals rosa. Ja, I feel ya. Och särskilt när man är lite varm så blir det lite weird. Men Det hade varit fint på någon som var blek liksom. Eller blek det är ju men... Så där blev mina ögon och så med lite lila rouge. Det här ser faktiskt ut som en... vanlig viola-sminkning. Ganska, men det är lite för mycket av samma färg tror jag. Väldigt fina ögon ju. Alltså de är ju superfina. Men jag förstår att det känns lite jobbigt matchat.
Och jag har ju safeat sönder med råget. Så! Vad kul! Kul det blev. Kul. Härligt det blev. Härligt. Jag är lite så här underwhelmed, precis som jag var när jag gjorde... När jag sminkade mig utan spegel. No Mirror Jag tror du skulle Makeup säga när Challenge. du sminkade med fötterna. Att det blev underwhelmed. Men när jag sminkade mig utan spegel. För att det blev för bra. Jag har också gjort den och det blev lite likadant. Men ja. This is the look. Och vi matchade tydligen nagellack med varandras kläder idag. Hur hände detta? Alltså att om vi gör så här så syns inte våra naglar. Naglarna är inte på baksidan av handen, de är på framsidan av handen. Lärde jag mig just. Jag skulle visa här mitt nagellack. Hejdå. Hejdå.